Hej allihopa, idag tänkte jag visa vad jag har för rutin med kaninerna varje dag. Häng på! Och då börjar vi med maten. Numera får de varje dag 2,5 deciliter pellets för att det är så kallt så de kan behöva lite mer energi. Och sen får de 3 olika sorters bladgrönt varje dag. Morötter får de ibland som godis. Och här håller jag på och försöker odla morotsblast. Se hur det går. Hallå mina fina. Hej! Hej! Hej mina fina. Är ni hungriga? Vill ni ha mat? Vi ska få mat. Ja! Hurra! Kul va? Här står en liten tubbe för att jag är livrädd att någon räv typ ska gå och pilla av den där. Inte så troligt men. Hej babies. Är ni så hungriga? Hej fina. Hej. Gott va? Sen idag då, det är inte dags för det varje dag, men idag är det dags att städa. Obviously. Så allt det här ska bort och så ska de få nytt hö. Där sitter de och njuter av livet. Det är den tom. Sen brukar jag öppna den här. Och se. Här har de nog byggt små. Kolla. Någon liten gång in. Och har små bo. Så låter det vara ostört. Det brukar inte vara så mycket bajs där inne. Så det här är ett av liksom bohusen. Och så brukar jag lägga in massa hö. Där, det ska vi göra snart. För här är då det andra bohuset. Då kan vi passa på att kolla här i. Nu ska jag kolla in här. Där var det tilltäppt. Så kan man öppna här. Så ser man att här har de legat. Och jag tror inte att det är så bajsigt här heller faktiskt. De brukar inte bajsa så mycket här. Så låter den vara så också så länge. Här ska vi städa som ni ser. This is where we need the gloves. Sen har vi då alla djurägares problem vintertid. Is. Nu har det ändå varit plus så nu är det inte jättemycket is. Men när det är 10 minus då fryser hela den här till på några timmar. Så. Hej Stella. Hej. Hej. Och sen har vi liksom Mr. Fluffball här va. Hej. Det är så fint. Är det min lilla boll? Ja. Är det så fin? Min lilla boll. Jo. Baby. Det passar väldigt bra in i den här miljön, Fluffy. Hej, Fluffy! Hej! Hej, baby love. Är det världens finaste? Hej, älskling. Hej, älskling.
Den lilla bollen. iPaden när jag skulle filma det sista, så vi kör på den här lilla skruvstiga mobilkameran så länge. Snö! Kolla vad mycket snö det är. Det går upp till knäna, jag vet inte om ni ser. Det är så sjukt. Mycket snö. Kolla. Man bara, oh. Så det är inte helt oproblematiskt det här. Det är lite meck. Det har varit av dem. Men det är också lite gött. Man känner lite friluftig. Oh, kallt. Allting ser ju väldigt så här skitigt ut. Nu när det är snö och vinter. Men det är sånt man får ta. Här har de fått massa hö. Och sen har de fått hö här borta. Så här. Så de kanske har tagit på till fyra dagar. Vi tänker oss göra lite halm här. Sådär. Lite halm här, lite vatten. Och så lite hö här borta också. Den. Ja, här har vi vinterlandskapet och kaninburen och mig och kaninerna. Och hoppas att ni har en fantastisk dag. Den här dagen är faktiskt väldigt härlig. Så ses vi nästa tisdag. Ciao, ciao! Och jag måste hålla lite närmare här. Ciao, ciao! Hejdå kaninerna! Vi ses imorgon. Puss och kram! Hej då!